Ja, det är galet. Det är så, tycker jag. Ta lugnt med vintern. Det är jävla bra. Nu slipper snuska. Jo, det är bra pick av dig. Jag tror att det är faktiskt här. Jag tror att det är en ganska even 5-5-are. Nej, jag var sur. Annars är det 10-0 till det. Ah, hästbajs. Död. Spice. Nej. Åh, vad arg jag blir. Jag har en grej med det. Nu jävlar, nu jävlar. Nej, jag vet en grej som går att göra, men jag offrade för mycket för det. Det går ju att crossa på ultra, men det är så jävla strikt här. Jag fick inte in den. Alltså, det är jättesvårt, för det handlar om den framen jag ser ditt knä mulla marken, då måste jag få väga. Ja, så det är one frame, one frame. I rise-upen, ja. Yes. För då kommer min klo. Jag var igenom, men min mage kommer vara på dig. Det såg jätteenkelt ut när han gjorde det. Men. Alla. Hey!
Maybe. Jag ser fram emot att få invincibility på ultan alltså. Sen är det en sak till. De tog tillbaka. Jag förstår inte varför. De bara, nej men han blir så jävla bäst då. Han får plus ett i frame på sin light jab. Han blir för bra. What? Det är typ den svåraste. Två jabbar på rak nu. Pissvårt. Alltså om du jämför med typ alla andra karaktärer. Du bara trycker mata så här. Det är liksom ingen roll vad du gör. Nej, nej, det ska vara en 2 frame links. Yes. Alla andra har typ såhär 4 frames link. Det blir för bra om man får 3. Nej, vi säger från 1 till 2. Det blir för enkelt. Ja. Men vad ska jag säga? Där hade jag en chans. Det går ju att göra så, men... Ah, yes, spice! Åh, kul att jag spelar som en X-Mars också. Jag gjorde min wall-grej. Alltså, du vet, jag tänkte att jag skulle glida igenom. Skojar du med mig? Och varför missar min ultra dig? Du bara, är tyvärr, du måste stå precis där jag står när jag började ultra. Det var att jag fick inte ut någonting. Jag tröppte två knappar men det hände ingenting. Alltså, verkligen ingenting. Jag tröppte två gånger. Så kom det ut. Så jag ska ändra ut min... Ja, jag ska dra ut min och sätta in det.
Jag tror att den åkte ut när jag inte att vi skulle vara råd. Det var lite störande när jag ville göra folk så bara, de måste kolla på det. Ja. Yes. Ja, nej, det, jag var också perplex faktiskt. Jag bara, varför gör han ingenting för? Han bara, kolla på mig. Jo, det menar jag. Catch you off guard. Spelstil sen var kom bara, haha, country. Yes. Blodig högklo. Mot en överljuds tornado. Ah, has spiced up. Nej, det visste jag inte. Nej, helt spice. I'm leaving this place right now. And better is after. Vad står det du som kan allt? Du. Jag kallar dig för Igor. Jag kallar dig för Igor. Ufo. Ja, tillbaks innan han inte tycker om. Men här jag blir! Bästa utgång. Det är så här. Ja, men det kommer som en punkt. Nu är jag alldeles för smaka. Nej. Nej. Du kan bara träffa en motståndare om man står på din plats.
också. Jag gjorde min jump bakåt. Okej. Du. Sex liter. Nej. Men jag kan inte titta på just nu. Jag är mitt inne. Jag är in the crazy stuff. Yes. In the crazy stuff. Den där är jätteseg, den 9 frames startat. Du kan göra vad du vill efter den. Den är på väg till lite mer tant. Så är det här. Fast ingen här bobbar. Du passar ju.